Där vi tränger oss vanligt in på fredagskvällen så här för att redovisa 6 stycken fina vinster i återvinsten, förra veckans återvinster. Men låt mig först bara påpeka att imorgon är det bingolott igen. 18.45 börjar vi, så här ser lotterna ut. Helene och gänget på scen, och vi har färgfemman som vanligt. Vi har trippelchansen, ska den stå till ordentligt imorgon. Och dubbeljacken och allt annat, bor man inte bingolott imorgon. Men nu ska vi se vilka som vinner de här vinsterna i återvinsten. Vem vinner en resa för 2 till Nordkap? Det ska vi först se här. En resa till Nordkap för 2 personer. Ingvar Englund, Vallvägen 14 i Nordmaling. Gratulerar. 10 000 kronor. 10 000 går till. 2,50 kostar att vara med här, och där har vi det. Laila Hjelmbrant, Jan Ersväg i Tavelsjö. Jesper Blomqvist, Tavelsjö. Grattis. Sen har vi 10 000 kronor till. Till Lennart Zettervall, Faluvägen 67 i Insjön. Och så tar vi en här framme, där nere, som vinner 10 000. Det är Ellen Kylén, Lantmannavägen 32 i Trollhättan. Och så tar vi en här borta. Här ska vi ta en som vinner 10 000. Den har vi här. Jajamän, 250 Else-Maj Saxin, Hammargatan 10 i Grythyttan. Och den sista 10 000 kronors vinnaren har vi här nu. Här har vi den, här har vi den. Monica Wennberg, Kastens hov i Åled. Gratulerar. Imorgon är det många fler vinnare. Vi börjar 18.45, kvart i 7. Bingolotto, bor man inte det. Välkomna.